Vi ska beräkna 8 multiplicerat med 0,3. och Då kan jag ställa upp det här på följande sätt. Jag kan skriva 0,3 multiplicerat med 8. Så skriva gånger. När jag gör multiplikationen så spelar det ingen roll om jag skriver 8 gånger 0,3 eller om jag skriver 0,3 gånger 8 på det där sättet. Men om jag nu gör så så har jag 8 gånger 3. Det är 24. Så då får jag en 4 där. 2 är minne. 8 gånger 0. Det är 0 plus 2. Det är 2. Och sen är jag klar med beräkningen. Kommatecken efter första Siffran här nu, för jag har en decimal så blir det en decimal i svar. Så svaret här blir 2,4.